what they die for anything. Glöm inte att rösta på oss i det svenska humorpriset. Det kan man göra via länken i beskrivningen. Vi är nominerade i årets webbhumor och vi vill jättegärna vinna. Emil och Viktor, vet ni vad vi är? Vi är de tre sketchitörerna. Skulle ni inte säga att vi är det? Det är verkligen de tre sketchitörerna. Hashtag de tre sketchitörerna. Ja, precis. Skulle ni säga att vi är professionella sketchitörer? Vi lever ju på att sketchitöra. Det är sant, det är sant. Vi är ju fans utav film och scener ur filmer. Verkligen. Det tycker vi om och vi gillar att se på dem. Därför har vi fått uppdraget att återskapa två scener var ur två kända filmer. Jag ska visa upp de här två som jag har gjort. Och sen ska Viktor och Joel se vem som först kan känna igen scenen och gissa vilken det är. Joel har gjort två och Viktor har gjort två. Vi kör ett exempel så ni fattar. Till exempel, jag kanske väljer Jurassic Park. Då ska jag göra någon scen där jag gör en parodi på den filmen. Hur skulle den parodin se ut? Nu är jag filmkameran. Åh, Jurassic Park! Nej, fel! Jurassic World. Ah. Det här är ju ändå ett nytt koncept. Så ifall ni gillar det här och vill se mer, klicka tummen upp. Glöm inte också att prenumerera. Första omgången, Joels filmparodi nummer ett. Okej, då kör vi min film och play. För han har en liten så här båt. Vi får se vidare. Åh nej. Tappar den under bordet. Hej där. Ja! Vilken snäll pojke du ser ut att vara. Oj, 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 oj. Tycker du? Ja, jo, jag ser väl ganska snäll ut antar jag. Har du tappat den här? Ja, min båt. Du bara sträck dig ner efter den här då. Och ta, så kanske du får andra. Vilken energi du har. Absolut, nu sträcker jag mig här för att ta båten då. Ja, Emil hade rätt, det var it! Yes! På bio nu! Sketchitör nummer två! På bio nu! Bio! Joel, du har 0 poäng och du har 0 poäng och jag har 1 poäng. Okej, men vems film kör vi nu? Nu kör vi Emils film. Den var väldigt bra den här, Joel. Jag tycker framförallt att superrolig. Det är kul att du lägger ner energi i skådespeleri. Mycket emotions. Ja, men jag gjorde emotions först och sen så tänkte jag att det här är för bra. Alltså det är för likt. Men jag tror att den här den kommer vara svår i början och sen så kommer det finnas ett moment. Varför skrev du inte till mig? Jag tror att det är, vet du, The Notebook. Why didn't you write me letters? I loved you so much. Och sådär. Jag vet inte, vi tittar vidare. Jag vet inte om du kommer få svaret av att titta vidare. Men jag tittar. Varför? Jag skrev det i 365. Men jag frågar ju varför! Det känns också som att du har försökt få en sån här vattenbarn. Ser du inte hur lika i Ryan Gosling? Jag har inte sett den sedan. Fan vad synd. Då är det dock ingen bra på film i kvalitet. Why didn't you write me? Why didn't you write me? Why? Sett den. Fan, då betyder det att Viktor hade försprång redan från början för jag har inte sett filmen. Men det måste dock vara imponerande. Hur snabbt jag hörde bara den här repliken. Imponerande. Och jag har inte sett it. Nej, men du har sett trailern. Alla har ju sett trailern. Det där jag har inte heller sett it. Emil och Viktor har ju ett poäng var och jag noll. Ja, ni gjorde en och era scener ganska lika. Ja. Filmscenen. Nu kommer min. Nej, vad har du gjort för det här? Som sagt, vi har inte sett varandra scener så att det är verkligen helt nytt för oss. Okej, här kommer min. Chips. Vad gott det ska bli. Shit, Victor, är det chips du har där? Får man smaka eller du kommer? Nej, Johnny, du får inte smaka, hör du det? Sticka dig ifrån, Johnny! Sticka dig ifrån! Men förlåt då! Gud! Jag vet. Nej. Jo, du kan inte veta. Det är The Room. Jag tittar vidare. Det är mer. Jag trodde den var slut. Nej, jag trodde den började av. Ja, fuck. Nej, jag trodde det var slut. Vänta. Jag tror att... Johnny? Jag vet vilken film det är nu. Vägen, Johnny. Johnny också. Eller hur? Namnet.
Ah, men nu vet jag vilken film. Johnny! Det är också så där den är filmad. Det är ju Jaws, eller hur? Ja, det är Jaws. Ah. Yeah! Johnny är väl en karaktär i Jaws? Det kanske det är, jag kommer inte ihåg. Nej, okej, du bara tagit ut namn. Jag ville bara få ett scenario där man kunde... Emil hade ju fel och jag behövde inte säga det. Men jag hade rätt, så egentligen dubbel poäng till mig. Nej. Du tryckte ju stopp precis sekund innan Jaws-musiken började spela. Vad har det här med Jaws att göra? Ingenting. Nej, det bara, men sen kom det bara upp scenario. Ja, bra Viktor, bra. Jag tänkte igenom där. Nu kör vi vidare med min film numero uno, dos. Ah, jävlar. Okej. Lejonkungen. Ja! Nej men yes! Ja, okay. Jag menar, vi tittar väl vidare. Enja! Hej, hej, hej! Se mamma! Inuana, från den dagen vi kom hit till jorden, vi möttes av sol ovanför. Det är Lejonkungen! Ja, okej. Viktor, två poäng! Fan! Nej! Nej! Ja. Bra. Helvete! Ja, jag gjorde It och Lejonkungen. Spot on. Ja. Spot on. Ja. Spot on. Nu är det dags för min. Den här finns i två olika versioner. Ja. Det finns en version utan originalets musik och en version med originalets musik. Men vi börjar ju såklart med versionen utan originalet. För att annars så skulle man ju... Annars så kommer... Är vi duktiga om vi känner igen den på ja, det här? Alltså jag vill ju att ni ska klara det utan att jag behöver visa den med all musik. All right. Men nu kommer den. Emils film nummer två! Yes! Jag vet vilken scen, jag vet vilken film. Exakt, jag vet allt. Ja, men säg det. Vill du säga det vidare eller vill du? Nej, men du måste ju säga nu, för annars kan du ändra dig. Mm. Nej, jag vet. Mm. Exakt. Ja, vad är det för scen då? Det är Return of the King. Och det är när Sam går fram till Rose. Vi får se. Vi får se. Ja, det är det! Det är det! Ja, det är den! Ja, det där är från... Så att det där är sen när de gifter sig. Vad fan, det känns så jävla dåligt att ha musik. Ja, under brandloppet. Och nu är det så här. Det där är Pippi. Ja. Du måste jag titta, det här är ju frame, det här är ju frame by frame. Ja. Alltså det här, du har tagit scen för scen, exakt. Ja, exakt. Varenda vinkel förutom när man ser helbilder på dem. Började göra det och sen bara, det här blir för jobbigt. Ja. Så här, vill ni se den med musik? Men jag är ändå imponerad över att du tog den. Ja. Just det, där är Rose. Han tar en klunk och sen... Det är lite svårt så. Själv. Ja, men det är skitbra ju. Det är skitbra ju.
Du borde fan spela alla roller i Sagan om ringen. Jag vet. Ja, det är skitbra. Ja, nej, men jag klep den utan musiken. Mm. Ja. Det är fan bra. Ja, tack. Jag kan min Lord of the Rings. Men okej, men Joel, hur lång tid tog det från att de lämnade fylket till att de kom tillbaka? 14 månader. 8 månader. 13 månader. Fuck. Okej, okay, men hur mycket står det nu? Det står 2-1-2. Vilket innebär att du måste få poäng. Mm, jag måste få poäng. Då blir det 100% lika. Ja, och då är vi alla den sanna sketchitören. Men vänta, Joel har dock chans att vinna nu. Ja, just det, för det är du och jag mot varandra nu. Yes, ja, yes. Du missas min sista. Men okay. Det stod mellan den här scenen och scenen när Frodo vaknar i sängen och Gandalf. Ja, ah, just det. Gandalf? Gandalf? Okay, sista, det är en scenen. Rolig scen på grund av att de pratar ju inte. Det är bara såhär, det är bara blickar. Fula jävla blickar. Och det är också jag som tycker säkert när man tar bort mina blickar. Hur dumt. Ja, det blir såhär, vad säger man? Nej. Men det här är ju också Lejonkungen. Det är Lejonkungen. Jag hör inte musik. Men det kommer ju vara den där scenen. Okej, vi tittar vidare. Netflix. Victor, du har glömt mig. Nej. Hur skulle du kunna göra det? Jag tittade ju precis på. Du har glömt. Och vem du är. Och så sett glömt mig. Men alltså, vad fan? Din rättmätiga plats i soffan. Kom ihåg vem du är. Du är den enda sanne soffpotatisen. Kom ihåg vem du är. Soffpotatisen. Soffpotatis. Ah, shit. Du har använt en stol här, alltså, som stativ. En stol som stativ. Rick and Morty, bra val. Bra val. Du hade rätt, Joel! Ja! Joel vann! Yeah! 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 Yes! Jag vill säga såhär, jag har aldrig sett Lejonkungen. Jag har sett scener i Lejonkungen, men jag har aldrig sett era Lejonkungen. Men vad försöker du berätta för mig? Vad är det? Vad är det? Men när du säger jag har aldrig sett Lejonkungen, vad är det du försöker berätta? Men ifall Emil inte har sett Lejonkungen, då hade han ju omöjligt att ha rätt med. Exakt. Alltså vad oschysst. Emil får... Nej, tre bonus. Åh! Jag vann! Glöm inte att gilla den här videon. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att... Nej. Mätten är tillbaka! Det var en toffla.